Ja, Martin Smedberg-Dalense, ny träning genomförd. Vi är mitt i försäsongen. Hur mår kroppen? Som den ska ju, så här tid på säsongen. Det är hårda träningar, men det känns ändå riktigt bra. Det känns som att vi är god väg till något riktigt bra här. Så att, och, resultat. Bara oerhört hårt för varandra. Är det något i försvarsspelet som har utvecklat ändå mer i år mot förra året eller jobbar med nu? Alltså, vi visade ändå förra året, speciellt första halvan säsongen, att vi är svårt att göra mål på oss. Och tappar vi lite det på slutet, andra halvan då. Och det är lite små justeringar vi måste hitta på. Och, som du säger, vi är riktigt bra bakåt. De här träningsmatcherna har inte släppt så mycket, så att det bygger en bra grund. Sen ska vi vässa till det lite mer i anfallsspelet. Själv nu senast i söndags mot Stabæk, spelade ytterback. Hur tycker du själv att det gick? Ja, men det var ju kul att spela högerback. Jag har ju spelat där tidigare i Norrköping också. Det har ju sina fördelar också att komma längre bak i banan. Komma till det, ytterback, yttermittfältare. Om vi blickar framåt, hur känner du då? Spelar det någon roll? Nej, faktiskt inte. Utan jag spelar där Jörgen vill ha mig och där laget behöver mig. Va? Jag menar, jag har alltid varit en spelare som kan spela på många positioner. Och det underlättar väl för en tränare att ha en sån spelare också. Så att, vi får se om det blir högerback eller om det blir högmittfält, inmittfält. Som sagt, jag kan bärska de flesta, så att det var kul att få spela. För oss på sidan så säger vi att äntligen börjar tävlingssäsongen och den börjar på söndag mot Degerfors. Hur tänker ni spela det? Nej, men verkligen. Jag menar, det är skillnad på träningsmatch och tävlingsmatch och vad som det ändå är nu. Så att, jag tycker det är riktigt bra att man har Svenska Cupen så pass tidigt och få bryta av de här hårda träningarna och riktiga matcher. Så att, vi laddade och vi kommer ge järnet och hoppas på att det kommer mycket publik till matchen.